mycket internationellt sett. Så går vi vidare med musik. Idag släpper Ebba Grön en ny samlingsskiva, Ebba Grön Live. Denna gång som titeln antyder bara med live-material. Klassiska låtar som Ung och Kåt, Flyktsoda och Staten och kapitalet har hämtats från uppträdanden runt om i landet mellan 1980 och 82. Och det har krävts många dagars lyssnande för att få fram de bästa live-versionerna från de 55 timmar med konsertmaterial som hittades. Var alla helt överens om vilka låtar som skulle vara med? Nej, vi är aldrig överens. Nej, det var jobbigt faktiskt. Och vi tyckte väldigt olika om låtmaterial och konserttillfällen. Och... Men det fanns väl inte så jävla mycket att välja på heller. Ja, jag var väl lite förvånad över att det blev så pass bra, måste jag säga. För att jag har väl en massa gamla kassettband och sånt hemma, men det låter inte riktigt lika bra som det här. Så att jag blev lite förvånad faktiskt första gången jag hörde det, att det lät så pass bra. Bland de roligaste spelningarna som jag minns alltså så var det till exempel i finska urskogen. Vi uppträdde under namnet Ebba Nominen och hade Ebba Nominen med på sång. Och hans stora dragspelare som stod upp och skrattade ihjäl sig där bakom. Och han sjöng Born to be Wild och finnarna i urskogen njöt och det var så här, verkligen happening. Och samma som Roskilde två gånger på stora scenen som var helt obeskrivbart. Alltså. Det är de häftigaste spelningar man har gjort. Tror jag. Första gången på Roskilde när vi kom dit och skulle spela. Vi åkte med ett gäng som kallade sig för Rock mot arbetslöshet. Eller för arbetslöshet. Vet jag inte om vilket. Nej, men det var mot. Och vi ställde oss på scen klockan 10:30 tror jag det var på förmiddagen på lördagen. Och det var väl liksom kanske de här som låg och sov när vi startade utanför scenen. Så när vi slutade var det väl säkert liksom 10 000 pers som hade vaknat till det där och kom fram och undrade vad är det här för något. Och det var ju rätt häftigt. Dels så var det liksom en häftig upplevelse för oss eftersom vi satt oss på en scen. Vi gjorde ingen soundtrack eller någonting. Och, jag menar, det första jag gjorde var att trampa på basströmmar så var det boom så att jag trillade av stolen. Va? För det var en otroligt stor liksom medhörning bakom var en helt berg liksom så där, bong, oj då. Och sen så fick ni jättelånga sladdar så ni kunde springa omkring va? Ja. Och det var första gången man hade en sladd som var så här 20 meter lång och så var det en liten tarm som gick ut på scenen och så visste vi att det var Stones ja och scen ja just det så det var det också Jäger sprung runt så det var liksom sen på helig mark i första låten så gick en bassträng. Ja. Och då stod vi bara satt och trumma lite ja. Och spela lite så här alltså, mellan du stod och bytte sträng för vi hade, på den tiden hade man ju inte en utbytesgitarr va, precis. Så att man satt där och jammade lite jag och Tåström satt och jammade på scen på stora scen på Roskilde och det kanske man inte skulle ha gjort idag precis va, utan att känna sig rätt dum va. Men då var det helt okej okay. Och det, därför är det ett liksom, jävligt häftigt minne just den grejen. Reporterinslaget var Ylva Husstedt. 18-årsgräns på konst.